Hej och välkomna till Minecraft! Hej! Och välkomnad... nu tror ni att jag sa konstigt där. Det gjorde jag. Välkomna ska det vara, menar jag. Ja, så. Precis till, så. Jag menar. Till en ny serie. Till en helt ny värld! Ja, det var det faktiskt inte. Nej, jag har... Aj, vad fan! Förlåt! Jaha, förlåt. Vad du... Åh, oh, snoppen jag blev det. Eller, eller som de säger i Finland, vad snoppen jag blev. Det så säger de faktiskt inte. Ja, de säger så. Nej. Jo. Gör de det? Nej. Nej, okej. Okay. Känner du den här? Hej, jag heter Oskar, 17 år. Är ganska långt och har brunt kort hår. Nej. Nej. Smörgåstårta åt jag. Smörgåstårta. Vet du vad jag åt? Nej. Pasta. Ja, vad, när du säger det, då tänker jag på att du har en skål med bara torra makaroner i. Och det tror inte jag. Nej, det har jag så inte. Så säg inte pasta. Ja, fast det är ju pasta. Men det är väl inte bara det? Nej, det är... Så här, ett par lager med så här pastaplattor du sitter och suger nej, på. Nej, men långisar, pastisar. Spaghetti? Nej! Det är ju långis. Tagliatelle typ. Ja, men det är ju platta spaghetti. Ja. Lite soltorkade tomater, lite sallad, lite mozzarellaost, lite havsat svarta olivolja. Lite ringlad olivolja på det. Lite balsamico vinaigrett, ja. Nej, fy fan, vad äckligt det låter. Det är så gott. Jag skulle hellre äta kattmat faktiskt. Mm. Det har ju visserligen gjort. Så jag vet ju vad jag pratar om. Allt järn, allt guld, diamanter, kol, allting. Kola? Kolla, redstone, lapis, jag har att vara jag är i dig. Du gillar att vara i mig. Nästa gång måste vi byta. Han är singel och sökande. Rita på det till kväll. Jag är också singel och sökande. Oj fan, två ja, gamla gubbar som spelar Minecraft och sjunger 40 sånger, det tycker jag. Tänker jag då. Jäklar vad sand det är. Det är så mycket sand här. Se, vart är det? Det är som att man får sand mellan tårna. Ja, det är sand mellan skinkorna får jag. Usch. Det skaver och det bränner. Usch. Nu kommer jag bli röd så här. Det kommer vara puder. Babypowder. Det hade vi i militären. Ja, vart då? Ner mellan låren. Ja. När vi var ute och marscherade. Nej, det... Den har inte jag satt men än. Men kom och lägg dig ja, då! Jag kommer! Lägg inte bredvid mig! Jaha! Äckliga löss får jag ju nu. Det tar jag på dig, Whippen. Äckliga basiluskler. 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 Du. Ja. Tack för det igår kväll. Du. Jag gillar dig. Nej. Blir ingenting mer med det? Det tog jag som att du ville bona mig. Åh! Fan, du tog det helt rätt. Whip. Nej, det var inte bra. Kolla här! Läs! Läs här vad det står! Välkommen till Softwhip. Soft. Whip! Nej, du skrev... Ah, fan, jag skrev oss fel håll. Fel ordning med det. Akta! Du skrev två P på ett ställe och ett på det andra stället. Ja, det var lite udda faktiskt. Ja, det får du bestämma dig. Så här då. De här har inte vuxit än. Välkommen! Till... Från Kina! Titta in i kameran. Ja. Och sen... Men kan inte vi få spela som vi vill spela? Nej men du! Sitter man och läser och så ger du med stryk. Håll käften, sluta grina. Käftunge. Slår du i pannan med en fackla. Oh, jag börjar ju brinna här borta. Ja. Det jag skulle Creeper! Komma fram. Creeper! Nej, jag skojar. Jag såg något grönt där, men det var ju det här dörrhålet. Det jag skulle komma fram till... Det jag skulle komma fram till... Kan inte du pranka så? Det var att det här lagerhuset måste bli så jäkla stort. Och då blir det inte fint. Och då kan man ha det här inne. Det skulle jag komma fram till för 20 minuter sedan. Vet du vad som är störande med den här? Ja, det är att du pratar hela tiden. Nej, det annars har blivit så tråkigt om det kommer inte någon hade pratat. Ja. Det är en tjur här ute. Nej, det regnade. Nej, det var regn. De låter likadant. Om ni hör det här ljudet någon gång, då är det dags att vända, då är det dags att vända blad. Åh, vi är så gammal.
Oj, oj, oj. Ja, lägg av. Ja, sådär gör vi inte igen. Nej, usch. Det där var lite otippat. Det var fan otippat. Ja. Clay! Jävla Clay! Ja? Skit i det och bygger på det här rummet. Vi måste hitta en mesa. Vi kan inte hitta en mesa nu. Varför inte? Det tar ju flera timmar. Nej, det finns en här borta. Ja, du har den hittat den, ja. Nej, jag har inte. Men jag tror det. Du har hittat den, ja. Nej, jag har inte den. Jo, det har du. Nej, det har jag faktiskt inte. Sluta nu, jag måste vänta. Jag måste dumpa hit saker. Ja, jag har faktiskt inte hittat den. Men vi... Det är så det måste bli. Jag har gjort en fälla med karaktärer nu. En fälla? Nej, man ramlar man ner där och dör så dör man. Har du gjort en hål med kaktusar i? Mhm. Varför det? Nej, det har inte gjort. Skulle du döda mig? Ja. Vill inte du se mig i livet längre? Ja. Vill du se mig alls? Du är väldigt aggressiv. Vare sig död eller levande. Rädda Joppe. Väldigt aggressiv. Rädda Joppe, död eller levande. Vi måste ha ett skithål här så jag kan slänga allt vi inte vill ha. Du har ett skithål. Usch, vad är ni omogna? Ja, det får man vara. Tyst. Man måste inte ha så jävla mogen och kostymnisse hela. Nej. Vadå kostymnisse? Jag så här, nu ska jag ut på mitt arbete. Ja, men vad fan. Man får säga skithål om man vill. Drog du den parallellen liksom? Ja. Kostymnisse, jag har kostym, jag har ingen nisse för det. Det är du visst, det var precis vad du är. Det är en liten jävla nisse. Tomtenisse. Tomtenisse. De är ju så här små och korta. Ja, oh, nice. De är det. Det har jag sett på TV. Bara ibland. Ja. Jag fick egentligen bara 13 glowstones, Cesar. Åh! Fan vad du knuffas ju! Jaha. Ja, men du. Ah! Nej! Alltså softies. Du är så jävla körd i huvudet. Vet du vart jag landade? Ja, jag tror inte att du vet vart jag landade någonstans. Jag tittade ner. Choklad. Brun. Böna. CBB. CBB. Choklad, brun, böna. Så, färdig. Oj. Vad är det? Jag får se. Vad? Nej, men du. Ja. Nej, men. Det är ju fel. Oj. Nej, men det här är inte samma häst. Är det vaniljpuddings syster? Ja. Bror. Det är lite mindre lyckade. Det vart bara sås. Är det en kanin? Den här älskar inte mig. Jag vill hitta en häst som älskar mig. Ja, det får du nog leta. Men alltså... Nej, okej. Jag har ingen aning. Nej. Vi ska börja lite... Du tog ett brett. Nej, men ät inte nej, nu nej, då! Jag småttar ut igen. Har du ätit klart? Ja, jag har ätit klart när du börjar spela in. Ja, och så bara... Vi har småttat ut den. Eller jag bet aldrig sönder äpplet. Du bara bet i det så vart det stort tuggmärke. Ja, alltså stort tuggmärke. Jag vill ha bild. Jag kan få bild. Ja, skicka en bild. Ska vi se. Om jag kommer ihåg så lägger jag in den i videon. Det kommer du inte göra. Jo, men jag kommer ihåg. Du kommer aldrig komma ihåg. Jag ska skriva det i schemat. I vårt, nej! I vårt arbetsschema. Lägg in bild på Whippies äpple. På ditt nylle. Och hur fan, nu tog jag foto på mitt nylle. Tog du en selfie? Ja, det var fel. Det var inte det jag skulle ha bild på. Nej, det var det inte. Nej. Ska vi... Vi ska dra hopp. Oj, just det här är ett rum. Nu fick du en bild. På Facebook. På Facebook? Ja, nej, nu åt det. Nej, men vad fan? Sluta ät! Okej. Nu lägger jag tillbaks den bilden. Bilden? Jag menar biten på äpplet. Ja, du... Okej. Okay. Nu kan du få en till bild här. Herregud. Jag har försökt klistra ihop den så gott jag kan här. Varför skickar du på Facebook? Jag vet faktiskt inte, för att det var närmast... Ja. Jag var. Nej. Nu har du saker i mun igen! Nu slänger jag skiten, nu slänger jag. Ja, du... Jag har slängt den. Nu stoppar jag till den igen. Det är helt otroligt. Reda! Hopprarna. Kan man inte bygga upp hopprarna i luften? Nej, det går inte. Nej, du kan inte gå uppåt med dem. Det är lite synd, tycker jag. Det är lite synd. För det är jättelätt att få saker att gå neråt, men att gå uppåt är värre. Ja, sluta skratta. Någonting annat du kan få göra. Du säger hej då.
Men kaninerna då? Ja, det hinner vi inte med idag. Varför inte det? För nu är det slut. Nu är det slut. Nu är det slut för idag. Jajamän. Hej då! Hej då!